I'm going to react to a food for Lewis drinking 10 blended mouse. Drick i gwm, do. This is the 10 mice we've got from the local reptile food shop. Jag kan inte, jag har jätteont i magen. Stop. We've just defrosted them. And we're going to put them in the blender and have a nice yummy mouse shake. Nej. So bad. Oh, Fransson blandar dem. Fill the whole blender up. Det droppar. Klarar. Det går för en miljon klipp för det där. Man kan ju skratta ihjäl dig. Dricker han det? Ja! När du är klar då? Varför ska jag låta då? Ja, inte det du behöver bara se när han dricker. Såg du när du är klar? Såg du den jävla krumpan då? Jag skiter mig jag i. Du slipper ju se den! Men jag spolar den. Paus. You're okay.